löns djur ska veta som förvrider sinne på sig av för att dra ner den i fördärvet. Gustav G. som Henning, du kanske har sett upp till det här. Om du ändå är här och stör så kan du säga gör. Ja, du stör. Kan du göra lite nytta för att få åt den här jäppen med? Tack för din fula skatt. Ja, det är dina gröna. Adjöke på dig, du. Jag har nu. Men jag ser det. Jag vet inte om jag gör